Ärende 196, delårsrapport 1 januari till 31 augusti samt uppföljning av mål och budget 2011. Ja, Tommy, det var ju en diskussion kring det ekonomiska resultatet och även en ganska lång diskussion kring innehållet i den här rapporten. Ja, det kan man ju säga. Så att det, jag tycker någonstans ändå att det fanns ju några verksamhetsområden som man ifrågasatte då från, ska vi kalla det för, alliansens sida. Och det handlade om miljö- och samhällsbyggnadsnämnden och social- och omsorgsnämnden, eller socialnämnden. Sen var man inne också naturligtvis på det här också om vad revisionen hade påtalat beträffande köp av sjukhusbyggnaden och alltihop där. Så att, men det fanns ju inga andra yrkanden, och det har ju sin grund i att det är en redovisning av vad som så här långt under året har skett. Någonting som togs upp var ju att det blir förändringar i förhållande då till den tagna budgeten, därför att befolkningsutvecklingen har varit inte riktigt lika stark som man har räknat med, och att det här har varit återkommande. Är det ett återkommande problem att man är lite för optimistisk i förväntningarna över befolkningsutveckling? Ja, alltså det vet jag inte, man kan återkomma, men vi kan väl konstatera att den utvecklingen som vi hade hoppats på har inte blivit av. Och det är klart att det sätter ju sina spår i finansieringsförutsättningen för den kommunala verksamheten. Mm. Och jag tror att det handlar om att när vi går in i budgetsammanhanget, om man skulle jämföra med hur man såg på framtiden för ett år sedan, så skulle vi kanske haft ungefär 50 miljoner mer i vår kassa för att kunna fördela ut i vår verksamhet. Mm. Då har vi kommit fram till paragrafen 196. Det är en delårsrapport 1 januari till 31 augusti 2011 samt uppföljning av mål och budget för 2011. Okej, delårsrapporten, det är ju en historiebeskrivning och vi kan inte annat än att godkänna den. Men det är en beklaglig läsning, och nämnden som jag tillhör, miljö- och samhällsbyggnadsnämnden, står för stort underskott, och då särskilt verksamhetsfastigheter. Mycket av detta finns det förklaringar till, såsom snöröjning, takarbeten, högre energikostnader, ökade kostnader i samband med införandet av vattenleveranser från Stockholm Vatten. Att vi har uteblivna intäkter för detaljplanarbete och bygglovhantering är inte så konstigt i dessa tider. Vi har många planer på gång, till exempel översiktsplan, fördjupad översiktsplan för Nynäshamns tätort, energiplan, trafikplan med mera. Allt detta kostar pengar, men frågan är om de är rätt fördelade. Sedan finns det rivningsobjekt, renoveringar, där man kan undra över de höga kostnaderna. Arbetet med att finna nya hyresgäster till Södra Flygen och sjukhuset är en ongoing story, likaså försäljningen av Bergaby. Varför tar det så lång tid? Revisionen påpekar att det stora problemet är verksamhetsfastigheter. Vi har en ny fastighetschef som vi känner stor tilltro till. Vi lovade en presentation av ny fastighetsorganisation till decembernämnden. Men det är mycket i bagaget som vi skulle vilja packa upp och få en ordentlig genomlysning av, och det är framförallt sjukhusaffären. Fastigheten Nornan. Denna affär som skulle bli så lysande, just nu är det svårt att se en enda strimma av ljus. Enligt uppgift kommer verksamhetsfastigheter att gå minus så länge avtalet gäller. Det finns ett stort underhållsbehov och kostsamma investeringar som måste till. Man kan verkligen undra om det ska belasta oss skattebetalare. Revisionen påtalar att det är i tillräcklig utsträckning erhållit och granskat underlag avseende nedlagda kostnader i fastigheten Nornan. Jag skulle vilja lyfta upp denna sjukhusaffär och be att få alla delar redovisade här i fullmäktige, så att alla partier känner sig delaktiga. Låt oss hoppas att jag har fel i min misstro att det är en bra affär även för oss skattebetalare. Revisionen konstaterar även att MSN inte redovisar några åtgärder för att nå ekonomisk balans. Här har vi ett gediget arbete framför oss i nämnden, och vi är gärna delaktiga. Och som sagt, vi godkänner rapporten, men jag skulle yrka på att
vi får delarna i sjukhusaffären redovisade här i kommunfullmäktige. Bodil Tål har ju påpekat precis, och det stämmer helt riktigt, att det är framförallt inom verksamhetsfastigheter som vi har en utmaning. Och vintern har kostat oss pengar och det är någonting som vi arbetar väldigt mycket med. Däremot så delar jag inte bilden av att inte sjukhusaffären kommer att bli en bra affär för skattebetalarna. Vi har fått intäkter på 100 miljoner för den realisationsvinsten och den genererar naturligtvis ränteinkomster under tiden. Det innebär samtidigt också att vi får möjlighet att utveckla vårt centrum. Det innebär också att vi får möjlighet att göra vårt sjukhus tillgängligt för allmänheten. Att vi får en verksamhetsfastighet som är viktigt för samhället. Så att jag återkommer gärna med en fylligare redovisning av den totala ekonomin runt omkring sjukhusfastigheten. Men för den som är intresserad kan ju gå in och läsa i underlaget då fullmäktige fattade beslutet om köpet. Där finns en hel del underlag omkring den totala ekonomin för den som är intresserad. Sen så överlåter jag på Leif som är ansvarig för miljö- och samhällsbyggnadsnämnden att bättre beskriva och förklara vilka åtgärder man ämnar att vidta där. Men jag kan säga för egen del att vi har gjort stora förändringar i kommunen under de senaste åren och just nu så pågår ett intensivt arbete med att nå en budget i balans men också att höja kvaliteten. Och vi tror att det kommer att gå inom de ramar som vi har genom att vi jobbar på ett smartare sätt och använder våra resurser på ett bättre sätt. Och med detta yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Här kommer bekymmer nummer två. Socialnämnden. Och här har ju också revisionen påpekat att man inte har uppnår en budget i balans. Och det som ni vet kostar jättemycket för oss i socialnämnden. Vi betalar mycket pengar till det ekonomiska räntor och så som vi har, våra underskott har blivit då. Jag tror att det ligger på 4-5 miljoner underskottet eller räntekostnader för socialnämnden till den förvaltning som vill ha de här pengarna då. Och sen kan vi också se i revisionsberättelsen och även i handlingarna som vi har att kommunens hemtjänst är tyvärr inte kostnadseffektiv som den borde vara. Hemtjänsten är där uträknad att där har man i egen regi kostar 475 kronor och då är inte administrativa kostnader och momsen inräknad och i privat regi så kostar den 343 kronor och då är administrationen och momsen ingår i det. Alltså vi går med ett beräknat underskott på minus 7,4 miljoner som är på årsbasis. Och vi jobbar ju inom socialtjänstlagen och vi vet ju och vi som sitter i socialnämnden att våra pengar räcker inte till. Här skulle man nog behöva ha lite mer pengar till våra till socialnämnden så att vi kan få bra kärnverksamheter framför allt. Men som sagt var det en historiebeskrivning och åtgärdsprogrammen som vi har i socialnämnden, de ger ju ingen effekt och inte under 2011 heller. Så vi får väl vänta här med årsredovisning vad den kommer att ge, men mer pengar behövs det i socialnämnden, det är så, det är klart. Vi vet ju bägge två att hemtjänsten är på väg åt något håll just nu. Vi börjar ju få en korrelation mellan beställda timmar och hur många som är anställda i hemtjänsten. Så att, och det har vi ju sett effekt på redan i höst och det vet ju Agneta. Och sen så det andra som tas upp så är det ju naturligtvis vårt försörjningsstöd som ökar lite varje år. 3 miljoner i år tror vi att det kommer öka och det var ungefär lika mycket förra året. Och där har vi ju sagt lite grann utifrån, som det var föregående år så hade vi någon form av snittår som vi utgick ifrån. Och för att det går inte riktigt att sätta en budget för försörjningsstöd utifrån att det är så många saker som påverkar det, både utifrån och mest utifrån landet och det som händer omkring oss. Det vi kan se då, det som är positivt med försörjningsstödet, är att antalet hushåll som behöver försörjningsstöd har minskat nu mot slutet av året och vi hoppas på att vi kan se en annan kurva även för försörjningsstöd.
bifall till kommunstyrelsens förslag. Men det är ju så här att socialnämnden, de producerar ju väldigt mycket underskott, bland annat inom äldreomsorgen. Där har man egen regi minus 11,5 miljoner. Så att det, och försörjningsstöd är minus ungefär 10,7 miljoner. Så att vi har mycket där att göra faktiskt, Ola, i socialnämnden. Jag kan säga att Solunda Nett, vi är också väldigt intresserade av att få en redovisning beträffande Nonan. Vi var ju oerhört skeptiska och röstade emot det inköpet från början, beroende på bland annat den här hyresgarantin på 14 år som vi ansåg var ett fullständigt felaktigt beslut. Och vi tycker verkligen att det är rimligt att vi får en redovisning av detta. Sen är det ju en annan sak också, man tittar på kommunens styrmodell och de fyra perspektiv som den här delårsrapporten är upprättad utifrån, så står det bland annat fyra punkter där, varav en av dem är attraktiv och växande kommun. Och då handlar det ju om befolkningsökningen, och där är det ju så att det är en kraftig diskrepans mellan de antal personer som faktiskt har tillkommit i kommunen. 201 som man då väntas öka med, jämfört med budgeterat 626. Så det är en allvarlig, en rätt så stor skillnad skulle jag säga. Och det är ju inte heller så att det är det enda året som denna skillnad uppstår. Någonting annat som oroar oss i Solunda Nett väldigt mycket, det är också skolan. För det är en av våra hjärtefrågor. Och det här med Skolinspektionens rapporter i höstas var ju väldigt, väldigt allvarligt. Och nu ser vi också beträffande kvaliteten att andelen elever har minskat beträffande de som når målen och har godkänt minst i alla ämnen i årskurs 9. Och det ser vi också väldigt allvarligt på. Jag är alltså ordförande i kommunrevisionen, och vi har sakkunniga biträden som har granskat delårsbokslutet på vårt uppdrag, och de har ju givit en rapport som finns bilagd handlingarna, och med anledning av den rapporten så ska vi ju avge då revisorernas granskningsrapport, och det var det jag tänkte göra, och den låter som följer. Revisorerna ska bedöma om resultatet i kommunens delårsrapport är förenligt med de mål för den ekonomiska förvaltningen som fullmäktige har beslutat i årsbudgeten och i flerårsplanen. Och bedömningen ska avse både de verksamhetsmål och finansiella mål som fullmäktige fastställt och som är utav betydelse för den ekonomiska hushållningen. Och vår skriftliga rapport ska då biläggas den här delårsrapporten. Resultatet per den 31 augusti i år, alltså 2011, uppgår till 9 miljoner kronor. Det var förra året 72 miljoner kronor. Så att jämfört med föregående år så är det en resultatförsämring med 63 miljoner kronor. Kommunen prognostiserar för hel år ett underskott på 17 miljoner kronor. Bedömningen i delårsrapporten är att balanskravet kommer inte att uppfyllas. Det enskilt största negativa budgetavvikelsen prognostiseras för miljö- och samhällsbyggnadsnämndens verksamhetsfastigheter med 7 miljoner kronor uteblivna intäkter och 5 miljoner kronor i högre kostnader. Vi instämmer i kommunstyrelsens bedömning att det prognostiserade resultatet inte kommer att nå det finansiella målet som fullmäktige har fastställt för budgeten 2011. Och vi kan inte se att kommunen i förvaltningsberättelsen redovisat åtgärder för att minska underskottet. Med det resultat som visas i prognosen kan vi konstatera
att det kommer att vara aktuellt för kommunen att i årsredovisningen redovisa hur det negativa resultatet ska återställas inom de 3 år som kommunallagen föreskriver. Vi kan i det här läget inte uttala oss om de gemensamma verksamhetsmålen kommer att uppnås. Dels beroende på att flera mål inte följs upp mer än i årsredovisningen. Och dels för att flera mål är inte mätbara. Som slutkläm. Vi rekommenderar att uppföljningen utvecklas till att tydligt redovisa mål och måluppfyllelse kring vad som utgör god ekonomisk hushållning utifrån ett finansiellt och verksamhetsmässigt perspektiv. Fullmäktige kan då ges bättre möjligheter att bedöma om resultatet är förenligt med de fastställda målen för verksamheten. Den här rapporten är enhetligt tagen av alla 6 revisorer, undertecknade den 24 oktober utav mig som ordförande och utav Sven-Erik Nilsson som vice ordförande. Lena Dafgård var uppe och diskuterade. Du sa att du uttryckte en oro för skolan utifrån att det har blivit försämring av resultaten i årskurs 9. Och då är det ju ändå så att om vi tittar på det senaste läsåret nu 2010-2011 så är det väldigt liten negativ förändring i andelen elever som når målen i alla ämnen. För det här läsåret var det 77,8% som gjorde det. Och jag menar snarare att vi faktiskt ju nu har lagt oss på en högre nivå mot vad vi har sett under ett antal år framöver. Så jag skulle snarare se att både det arbete som pågår i kommunen och också den analys som Skolinspektionen och vi delar i det kvalitetsarbete som pågår, så är det snarare så att jag ser positivt på den utveckling som sker i skolan. Vi kommer naturligtvis att ta till oss av de synpunkterna som revisorerna för fram. Det här är ju fullmäktiges viktigaste redskap, revisionen, och ska ju serva oss som är förtroendevalda i hur vi ska utveckla verksamheten. Däremot så vill jag ändå säga det att det är faktiskt på nämndernas ansvar att vidta åtgärder för de budgettilldelningar som fullmäktige har bestämt. Och har inte uppfattat att det ska redovisas åtgärdslistor här i fullmäktige, för det är inte fullmäktige som fattar de besluten. Såvida det inte är någonting som fullmäktige har att fatta beslut omkring. Därför så har ju redovisningarna för åtgärdsprogrammen tagits i de nämnderna och ska tas i de nämnderna som prognostiserar underskott. Till exempel kommunstyrelsen som jag är ansvarig för har vi fått en redovisning för föreslagna åtgärder och så vidare. Men de finns inte redovisade här i andra delårsbokslutet. När det gäller måluppfyllelsen så har vi också en uppföljningsplan som följer budgeten, så framgår det också när och var olika nyckeltal och måluppfyllelse ska redovisas. Och de allra flesta målen redovisas i samband med bokslutet, för det är då vi får in de slutgiltiga underlagen för hur vi har nått målen för året. Vi redovisar de nyckeltal som vi kan redovisa när de kommer in, såklart. Och det är därför som inte det finns möjlighet att utvärdera på totalen, eftersom alla nyckeltal ännu inte finns tillgängliga. Så det är svaret på varför inte det går att utvärdera exakt hur måluppfyllelsen ser ut, därför att de finns helt enkelt inte tillgängliga i dagsläget. Det är väl kanske så att Sorundanett har en annan ribba när det gäller elevernas måluppfyllnad. Att ligga under 80% och till och med att det går ner, även om det nu inte är 1%, det är fortfarande väldigt allvarligt, för det går bevisligen åt fel håll då. Och det är ju också så att det finns ju en mängd elever som kommer ifrån skolor i Nynäshamn som får stora problem när de kommer till gymnasiet, för de har inte tillräckliga kunskaper. Så det är inte bara betygsnivåerna som är problemet. Sen är det också en allvarlig skillnad mellan olika skolor i kommunen. Och det är ju ytterligare ett perspektiv att ta in i det här. Och jag tycker faktiskt att det finns all anledning att oroa sig för den här måluppfyllelsen i den här rapporten. Tack. Det är faktiskt förvånansvärt lite skola och välfärd i revisionens berättelse. Så där kan jag hålla med Lena och med Liselott med flera. Det är väldigt mycket kring sjukhuset och det är de saker som verkar att revisorerna inte har läst kommunfullmäktiges beslut.
Och jag tror att det vore inte fel om man också gick igenom detta väldigt noggrant och redovisade till fullmäktige både de beslut som fullmäktige har fattat och det som har skett därefter. Därför att jag tycker att det är otroligt viktigt att de personer som är här sitter och fattar beslut ska ha allt underlag. Jag tycker också att det är ett märkligt påpekande från revisorernas sida att man lyfter upp frågan om garantihyran, att den ska redovisas som ansvarsförbindelser i balansräkningen. Men då ska man också redovisa de 10-åriga avtal som finns med de största hyresgästerna. Så att det är tyvärr så att det undermåliga underlaget som har redovisats till fullmäktige skapar en hel del frågor. Så därför tycker jag att det vore otroligt bra utifrån det som bland annat Bodil, Anna med flera har påpekat, att ge en redovisning till fullmäktige. Vilken beslut fullmäktige har fattat? Därför att faktum är att fullmäktige har fattat ett beslut om att sälja fastigheter för enorm massa pengar, 120 miljoner. Sen att fullmäktige har också behållit ett ägarandel på 19%, det är en annan fråga. Men det är också pengar, de 19%. Så att jag tror att det är otroligt viktigt, och i och med att revisionen tyvärr verkar inte ha klarat av den här gången, men att kommunledningen tar en sånt initiativ och redovisar beslutet som har fattats, hela kedjan från första inköpet, hur mycket pengar som har tillförts, men också sen en genomgång av de insatser som har gjorts på sjukhuset. Därför att jag är lika förbannad som de andra som går in i sjukhuset och ser att vissa ytor har renoverats för 20 000 kvadraten samtidigt som andra har renoverats för 2 000 kvadraten. Och det är i stort sett, det verkar nästan bättre kvalitet på de som har renoverats för 2 000 kvadraten. Så att jag tror att det är otroligt väsentligt att framtida genomgångar av måluppfyllelsen fokuserar mycket mer på utfallen i välfärdssystemen och att man också säkerställer att de underlag som krävs när det gäller de frågor som finns bland fullmäktige ledamöterna blir tillgängliga till alla. Därför att jag faktiskt rekommenderar alla som vill att besöka sjukhusen, och ni kommer att ställa samma frågor som jag ställer. Hur? Vad är det som har hänt? Vilka investeringar som har gjorts? Därför att det får inte vara på det sättet att någon slags konspirationsteoretiskt tänkande som ibland kan utläsas från revisionstexterna, att det ska prägla fullmäktige. Det är för mig ofattbart att revisionen noterar följande. Vi har ej i tillräckligt utsträckning erhållit och granskat underlag avseende nedlagda kostnader i fastigheten Nona 28 genom 32. Vem känner till kostnader? Varför har man lagt så stora resurser på en rapport som inte kan hämta kostnader från de redovisningssystem vi har i Nynäshamns kommun? Varför har man inte kunnat göra detta? Vem är ansvarig att detta inte har kunnat göras? Så att, alltså till sist, ordförande, jag tycker att jag överlämnar detta med varm hand till kommunstyrelsens ordförande att ta det här initiativet. Därför att jag tycker inte att det räcker att redovisa till fullmäktige att man inte känner till. Vad ska ungdomar, här har vi unga människor som har engagerat sig i fullmäktige, vad ska de tycka? Att vi sitter här, kloka personer, åtminstone 40 stycken, och sen ska vi ha ett genomgång och sen konstateras att underlaget inte finns trots att vi omsätter drygt en miljard. I alla fall det var så för något år sedan, jag håller på och glömmer siffrorna, håller jag på att säga.
Men underlag vill jag gärna ha, ordförande, och det hoppas jag att kommunledningen återkommer till kommunfullmäktige. Det här tycker jag var en märklig kommentar som du har, för att det här är ju faktiskt kommunens Pricewater, vad heter de? Pricewater, ja, som har gjort den här rapporten. Alltså du tycker att de har gjort ett dåligt jobb för att de har påpekat vissa saker som inte de tycker är okej, att inte det stämmer. Jag blev lite förvånad faktiskt. Att du vet bättre än de auktoriserade revisorerna. Jag har varit lite förvånad faktiskt. Jag vet inte, Agneta, om du har lyssnat på mig. Jag tror inte att du har gjort. Du har bara antagit. Därför att jag har inte ifrågasatt någonting, utan det som jag efterlyser det är att man redovisar underlag till fullmäktige. Och jag tycker att det är pinsamt att de auktoriserade revisorerna kan inte erbjuda ett underlag till fullmäktige. Och då måste vi ställa oss frågan, är det på det sättet att det är det kommunala förvaltningens fel? Eller är det på det sättet att vi bär bättre kompetens som ska ta fram det underlaget? Så att jag har inte försökt försvara eller göra några andra utfästelser härifrån, utan jag kräver väldigt tydligt att fullmäktige, och inte för min skull utan för ungdomarnas skull, fullmäktige ska ha bättre underlag. Det är det som är mitt inlägg. Det räcker inte att komma till fullmäktige och säga att vi har inte kunnat svara på frågan. Vem kan svara på frågan? Vem sköter våra kostnader? Vem redovisar våra kostnader? Hur ser våra system? Att vi ska nöja oss här, att man kommer med rapporter man inte kan svara på frågan. Jag accepterar inte för detta, och inte för min skull. Jag håller på att lämna för egen del. Men det finns andra som har engagerat sig i politiken, och de ska ha mycket bättre underlag än det här. Jag står bakom Agneta Kärnhammars ord om att du uttryckte det så fall väldigt klumpigt. För du använder ordet som att revisorerna misstänkliggör. Och när du börjar lämna de orden, då är det så att du kastar lite skit på revisorerna. Jag är jätteglad att de har varit här och dragit det här. För jag frågade, det kommer du ihåg när kvartal 2 var färdig, om det såg ut som en ljusning för kvartal 3. Och då kan vi säga att du såg en liten ljusning, men den måste ha varit väldigt liten. Men okej för det. Men du uttryckte det precis som att de gjorde fel, revisorerna som har lämnat den här rapporten. Det är sen att det är dåligt med underlag, men de har gjort ett jättebra jobb. Och det är skönt att vi får se det nu, inte när vi ska se för hela året, utan när vi ska ta ansvarsfrihet. Vi får se det nu. Så tack, revisionen. Jag börjar bli själv tillräckligt gammal, så att jag har inga bekymmer att be om ursäkt om jag har uttryckt mig klumpigt. Men jag tycker inte att det räcker med ett underlag där man inte svarar på frågorna. Och jag vill vara väldigt tydligt att jag är fortfarande fullmäktige ledamot, och jag kräver att ett bättre underlag ska redovisas. Jag kan inte bedöma, och där vill jag också vara tydligt, om revisorerna har gjort ett bra jobb eller inte. Men de har inte svarat på frågorna. Och det tycker jag kan kommunledningen ta tag i och se, är det på det sättet att revisionerna har varit slarvigt och inte ställt frågorna, eller är det på det sättet att vår organisation inte har svarat på frågorna. Men det kan inte vara på det sättet att fullmäktige ska få den här typen av underlag där man inte vet, eller där man inte har kunnat kolla kostnader. Jag tycker inte att det är acceptabelt. Och det handlar inte, jag säger återigen, det där handlar inte om mig, utan jag tycker att fullmäktige måste ha högre standard. Och när det gäller detta håller jag också med Lena. Alltså, vi behöver få bättre redovisningar. Vi behöver få bättre redovisningar och bättre underlag. Och det är det som jag tycker inte att vi har fått så här långt. Så jag vill inte anklaga varken revisorerna eller någon annan, utan jag vill gärna att fullmäktige får ett bättre underlag. Och jag kan inte vända mig till någon annan än kommunledningen som kan ta tag i detta. Är fullmäktige redo för beslut? Svaret är ja. Under debatt från alla som har deltagit in har jag inte uppfattat någonting annat än bifall på de tre beslutspunkter som kommunstyrelsen presenterar fullmäktige. Är det rätt uppfattat? Kan vi under ett och samma klubb så fastställa på sätt som kommunstyrelsen föreslår? Ja. Svaret är ja.